Det var dags för ytterligare en video i marketingserien. Jag tänkte jag skulle testa om det går att göra en återinvestering nu efter, ska vi kalla det återstarten här efter strulet som var i juli och augusti. Så låt mig logga in på ett konto och så fortsätter vi där. Så där då var jag inloggad på ett konto och som vi ser så finns det $10,71 i tillgänglig cashback. Och den kan man då göra en återinvestering med om man har gjort sitt första uttag på $100. Efter det så är ju gränsen för transaktionerna $10. Och jag tänkte jag skulle göra ett försök att göra en återinvestering idag. Så vi provar det. Ska vi se, jag tror det ska stå top up här i menyn till vänster. Ja. Då klickar man på den. Och här kan man då välja och då kan man skriva 10 och så ska vi se om jag hittar använd cashback. Precis, och då blir det, kommer den här, då kör vi på pay. Och då var återinvesteringen gick bra. Ska vi se. Precis, det blev en success på den här. Vi kan ju se, den försvann här också. Vi kan ändå, när vi ändå är inne, titta lite på hur det har gått de sista dagarna. För att göra det så går man till stats. Och då ser man sin cashback ute till höger, vad man får dagligen. Och det som det brukar vara, det är lite mer på helger. Men nu tickar det på och det får vi hoppas att det gör under en längre tid. Så det var allt för denna videon. Jag tackar för visat intresse och gillar gärna videon om informationen var hjälpsam. Ha en riktigt bra dag. Hej då!